Älskade. Älskade. Jag älskar dig för evigt. Jag älskar dig för evigt. Där! Scen 148, det ska vara 4 statister. Säg statisterna. Hur ska de se ut? Ja, det gör det då. Vi ska ha en som ser dum ut. En ska se dum ut, var jag. Tala inte med mig om din pojkar. Jag spelade mot Greta Garbo i Luffarpetter. Det var samspel det. Snack. Det betyder samspelet mot personligheten. Snå er på. 4 ska vara klara om 2 minuter. En ska se dum ut. Ni blir bra. Och sen ska vi ha tag i en som ser förkyld ut. En som kan nysa. Finns det någon sån här, va? Då kanske min morbror passar. Han är förkyld nästan jämt. Men kan han nysa då? Nysa? Norra Europas bästa nysning. Men han nyser 15 kronor. Alla tiders. Nysning. Bra, ta hit honom då. Ja. Vem är det? Det är jag, fru Andersson. Jag tar inte emot. Jag ligger med bronkitis. Jag bryr mig inte om vem han ligger med. Det är telefon till Karlsson. Då är det något jobb igen naturligtvis. Aldrig får man vara i fred. Jag var glad för det, han. Då kanske han tjänar ihop till hyran. Han har ju inte betalt på 3 månader nu. Det var lögn. Nej, det var det inte. Jo, för det är 3,5 månader. Mig lurar hon inte. Hallå. Jag ser tjänar, Åke. Jag har några ledig alltid, men jag är förkyld. Är det bra? Jag tycker det är tråkigt, ja. Film? Måste man vara förkyld för att få spela film? Ja, då passar jag precis då. Ja, då hör du själv. Jag hör du, då kommer jag då. Amos. Karlsson. Jaså, han har fått ett sånt där tillfällighetsarbete igen då. Det är tillfället som skapar lyckan, Andersson. Och man ska inte binda sig varken för arbete eller kärringar. Ja. Ska det vara en pik åt mig, det där, tror jag. Hur länge ska man vänta här nu? Det är väl dyrt det här för bolaget. För film betyder vänta. Så här, vad ger det också? Ja, det kan dröja 5 år innan man blir star. Så. Star? Star, ja. Stjärna. Ja, jag vill inte bli någon star. Jag vill fara här på lägga det. Kom med här, det är bråttom. Ja, jag verkar det. Jag har suttit i den här bastun i 4 timmar nu. Skynda nu, Karlsson. Samla ihop nerverna. Det är bara två sjunger. Ja, det är bra. Ta vi rocken och så och lägger på sängen här. Ja. Sen när jag säger kamera och börja, så börjar ni nysa av alla krafter. Har ni förstått? Okej. Okay. Mm. Så, hallå, ni där. Sätt er på stolen bara se dum ut. Kan ni det? En konstnär ska kunna allt. Passa på. Tagning. Kamera? Kameran går. Börja. Vänta. Vänta. Kyl. Ja, men det har gått över nu. Jag blir bättre här i värmen. Ja, kan vi inte få ta det här lite senare, va? Karlsson blir säkert sämre sen. Idiot!
Ja, ni ser dum ut, men ni är dum också. Ni stryker hela bilden. Den är fånig. Blandade litteratursnobbar som ska invisas och skriva fil. Då är vi färdiga för idag då. Det är vi som är färdiga med er. Ni kan gå ner och kvittera en tia i kassan. Tack, tack. Det blir nog aldrig någon star, Karlsson. Inte du heller. Ja, om vi slår in med teatern. Det har jag redan tänkt på. Helander ska ut på revyturnén nästa vecka. Ja, jag har sökt hos honom. Ska provsjunga idag. Då följer jag med och hör på. Jag kan alltid lägga ett gott ord för dig. Ja, ja. Men kan du några bitar då? Bitar? Jag har en ny visa om mor. Jag sjöng den häromdagen på spårvägsamatörerna. Inte ett öga var torrt på hela ringlinjen. Farbror, kan jag få farbrors namnteckning? Farbror är väl en sån där filmstjärna? Film... Ha! Direktören inne? Nej, han är inte inne. Nej, men han åker nog in vilken dag som helst. Det ska ni inte lägga i. Direktören träffas inte. Underligt. Jag skulle provfånga. Bergen. Jaså, herr Berggren. Mm-hmm. Vad vill ni ha väntat av då? Har ni tandutdragning här också? Och när får jag komma tillbaka då? Om 7 år, om ni har fått någon röst till dess. Nej, men är inte rösten bra då? Jo, mycket. Om ni kommer i sjönöd och ska ropa på hjälp. Nästa. Ja, det är vi det. Det är min tur. Ja, du får vänta. Provsjungningarna ska gå före. Jag är trött på att sitta och höra på det här djurprovet längre. Nu blir det någon tia för skott eller blir det inte? Säkert inte. Varsågod. Varsågod. Sjunger herrarna duett eller varför är ni två? Nej, det är bara jag som sjunger. Det är morbror det här. Är ni också skådespelare? Nej, inte precis inte. Jag bara var vid filmen lite. Har ni noter med? Ja, jag har. Det är Över havet tanken glider. Det är musik av Bobby Hutchins. Så det textar mig själv. Tillägnad Åke Berggren. Det var jag det. Ja, varsågod då. Berggren. Varsågod. Ännu jag ser hur du ler, för far och mig var du solen. Men orons röst ut i mitt bröst drev mig från allt jag höll kärt. Varje tanke till hemmet nu glider över havet som skiljer oss åt. Jag minns lekar i barndomens tider. Jag var prinsen som for med en båt. Sedan dess många år har förrunnit, men jag brevet till mor aldrig skrev. Nu när allt är för sent, tanken glider över havet som skiljer oss åt. Bra! Bravo, Åke!
Tja, rösten är inte så tokig. Nej. Sämre har jag hört. Jag vill mena det. Det var sång, va? Det har ni till sin morbror. Herr Bergen får följa med då om vi kan komma överens om gaget. Ja, det killas alltid. Jag är inte dyr. Killösen, det är bäst att göra upp det med samma. Ja. Nå, blir det några pengar idag eller inte? Jag har ju sagt att jag av princip aldrig betalar ut förskott. Arbeta först, pengar sen. Det är rätt, direktör. Vad tusan har ni med det här att göra? Blir det inga förskott så blir det inga efterskott heller om jag känner herrn rätt. Passar det inte så kan herrn gå. Det är just det jag tänker att göra det. Så kan ni köra er gamla buss själv. Det finns väl andra jobb. Jag åker ut med trollerirevyn imorgon. Om vi skulle stöta på varandra i landsorten så akta er väldigt noga. Jaha, där gick chauffören. Turnén ska starta på tisdag. Det finns väl fler chaufförer? Ja, det finns en sabla massa chaufförer. Men ingen som vill åka ifrån Ystad till Haparanda för 175 kronor i månaden. Hörru, morbror, kan inte du åtala det jobbet, va? Jag säger det morbror det där. Ja, det är morbror. Karlsson. Kan ni köra bil? Om man kan, han har haft körkort i 8 år. Nu kan jag köra. Men de där 175 kronorna, de ökar till 200. Det blir liksom mera jämnt. Vi säger väl det då. Men då får ni hjälpa till lite grann med affischeringen också. Vi reser på tisdag. Avgjort! Okej. Okay. Avgjort. Avgjort. Här ska jag komma och se hur det ser ut. Här ska ni få se något som ni aldrig sett förut. Se hur det spår i vi, hej och tack till och ni. Och en sak att säga och lära sig på sitt sätt jag. Här ska jag komma och se hur det ser ut. Varför sjunger inte ni med? Nej, jag spar min röst till premiären. Jag fick jag. Det är väl ingenting att spara på. Nu tar vi om det en gång till, men mera fart och kläm ska det vara. Alla ska sjunga med. Ja. Hit ska alla komma för att se hur det ser ut. Här ska ni få se något som ni aldrig sett förut. Gyllan består i det. Helt aktuell och ny. Vem, och här saknar vem har ditt till att sjunga med? Tusen gör ditt hörn sa att alla skulle sjunga. Hit ska alla komma för att se hur det ser ut. Stopp! Ska ni stå där hela dagen? Kör undan! Kom hit! Jag har gått sönder! God middag! Greve Karl Magnus Rammel från Knivstavarie. Karl Alfred Karlsson från Bastegatan. Vad är det för fel med kärran? Förbåd penibel situation ska jag säga, Karlsson. Jag har varit på lunch hos gamla grevinnan Plättin Gyllensprätt eller vad hon heter. Så gick jag sönder mitt på vägen. Försök att stiga ur nu så ska jag ordna upp det här. Tack! Bensin är ju slut, det är det som är fel. Kör ner hela skrället i diket. Man ska inte ha bil, man ska ha en landå. Det är vad man ska ha det. Putta ner plåtlådan i diket. Tack snälla herr Karlsson. Då kanske jag kan få åka med i herr Karlssons vagn. Jag bor alldeles här bredvid. Karlsson ser förbaskat trevlig ut förresten. Ser alla som heter Karlsson så där trevliga ut? Rör på adelskalendern då. Jag kanske får lov att föreställa mig. Greve Karl Magnus Rummel, son till gamle Rummel. Tack. Jag känner så väl igen greven. Är inte greven släkt med Rummels på Lövstavik? Förtjusande människor. Usch, jag är mycket förtjusande. Degenererade och tråkiga. Tackar vet jag de som heter Karlsson. Jag tror jag såg greven i Västerås på teatern en gång när vi hade föreställning där. Ja, jag är mycket road av tingeltangel. Teaterfolk är patrask, men det är de enda man kan umgås med. Hej Karlsson! Hej greven! Bor greven här i närheten?
Ja, bara en liten bit härifrån. Jag har 2000 tråkiga tunnland och ett gammalt slott med 48 rum som man inte kan bo i. Lid med tror för tjusande lilla primadonna. Köp aldrig något slott, för de är kalla och tråkiga. Nej, nu måste vi jobba igen. Vi tar finalen en gång till. Alla komma för att se hur det ser ut. Här kan ni få se något som ni aldrig sett förut. Hela landet står det med. Och han samlar sig igen där. Det som syns det gör. Hej! Hitta alla komma och få se hur det ser ut. Primadonna kommer just från skolan absolut. Eller ingen sitter ner. Någon gång på golven ner. Hitta alla komma och få se hur det ser ut. Kliv på, Karlsson, kliv på. Goddag, Edvard. Goddag, herr greve. Det är min betjänt, Edvard den åttonde. Jag kallar honom så för jag har haft 7 betjänter förut som heter Edvard. Nej. Ta honom inte, Jan Karlsson. Han är degenererad och tråkig, han är. Nå, stå inte där så dum ut, Edvard, utan servera Karlsson något att dricka. Jag har Napoleon-konjak från 1853. Duger den? Nej, vi tar nog enskärning och det vi. Den river bättre. Ge Karlsson något som river, Edvard. Jaha, här går över. Nu ska vi titta på stugan, Karlsson. Där är min farbror. Det är ingenting att titta på. Han är degenererad och tråkig. Usch! Där är min bror. Han är också degenererad och tråkig. Hela min släkt är förresten degenererad och tråkig. Jag är den enda sunda och friska människan av dem. Och jag älskar folk som heter Karlsson. Nej, så här. Nej. Titta in när Karlsson tittar ut, som min gamla morfar sa. Han var en stor humorist. Skål! Jag heter Karl Magnus. Kalle! Hej! Hej! Nej, nu måste jag kila. Ja, tack för mig då. Välkommen på revyn, greven. Vi har premiär imorgon i Västköping. Storartat, jag kommer som ett skott. Jag älskar cirkus. Nej, det är på teatern där. Lita på mig, jag kommer. Vi ses på cirkusen. På teatern? Teater eller cirkus, det spelar ingen roll. Hur dags är det? Klockan 8. Bra, jag kommer. Adjö, Karlsson. Hälsa de andra gubbarna. Vi ses igen på cirkusen. Tjena, Karl Magnus. Hej, Kalle. Kom hit någon gång och skjut fasaner. Nej, en förtjusande människa, Edvard. Nu går vi och lägger mig, Edvard. Och sen ska Karlsson ut på stan och affektera. Ja. Thank you.
blir det 15 kronor det där. Det blir 25. Har det varit något? Det var en här vid tvåtiden och köpte en biljett. Det är sålt för 12:50 nu. Ta hit tian. Alltså det är törna här och kontrollera kassan. Det är inte mycket att kontrollera. Men vad ska man göra när en sån där trollgubbe som Tanto lägger sig och konkurrerar i samma stad? Ja, skyll på det. Det finns andra anledningar också. Stan är för liten. Och så är fel namn på revyn. Varsågod, det är serverat. Det låter ju som en huggsexa. Har du tagit ätit med pressen förresten? Karlsson tycks veta när man sköter en teater. Måste man äta med pressen? Ja, det är det viktigaste av alltihop. Det är halva framgången så att säga. Då måste värmas upp, förstår du, Törn? Då kanske Karlsson skulle kunna ta och värma upp den där redaktör Bång i morgonposten åt mig. Ja, vem betalar det då? Supin menar. Det går på representation. Se till i kassan. Om det mot förmodan skulle komma några fler och köpa biljetter, så lägg undan pengarna åt mig för representation. Om ni inte på eviga momangen tar ner den förbannade plakat, så flyttar jag till ett annat hotell. Vet ni inte att jag är världens förnämsta illusionist? Jag har uppträtt i Paris, London, New York för Amerikas president. Se till när mitt samtal med Stockholm kommer. Ja. Har du beställt samtal? Ja, med mamma. Oh. Var det mannen med det sjätte sinnet eller? Ja, den stora trollkonstnären. Ja, nu har han trollat på publiken för oss alltid. Men hon då? Det var damen utan underkropp. Det var Cleopatra. Hon är egyptisk prinsessa. Ja, från Finspång. Det är omaneter här. Får man skriva upp det på räkningen? Ja, det går nog bra det. Tjena. När kommer mitt samtal till Stockholm? Det är nog snart här. Har du beställt samtal? Ja. Jag ska tala med mor. Då säger jag nog på tjän till när det kommer. Ja. Du ska veta middag. Vi har ju inga pengar. Det ordnas alltid. Det går på representation. Du ska veta ordentligt. Man vet aldrig när man får middag nästa gång. Varsågod. Herrarna börjar väl med smörgåsbordet? Var så lugn. Och så ska han pilsen och fem arenat. Vad ska du ha? Du har somnat. Ha? Vilken flicka. En sån profil. Egyptisk. Jag tycker det verkar Norrköpingen. Är hon inte suverän, hör du? Akta för henne. Det är den där trollerijäntan. Hon som försvinner. Bara Tanto vill försvinna också. Så länge han är kvar här i stan så får vi inte en kotte på teatern. Ge honom något starkt. Han tycks behöva det. Då säger väl en fem arena då? 7,5. Jag tror jag tar smörgåsbordet. Det blir dyrt. Men du får ta det. Tack. Tack. Varsågod. Tack. Hallå. Tack. Tack så mycket. Titta. Alla tiders böckling. Har du lagt upp det? Ja. Då tar jag det. Klart till Stockholm.
Är det mamma? Nej, men är det inte mamma? Hallå? Vem är det? Är det inte du, mamma? Men jag förstår inte. Vem är det? Va? Cleo? Ja. Vänta, ska jag höra. Och... Vänta här ett ögonblick, va? Är det kanske fröken som heter Cleo? Och ni som heter Åke? Ja. Har jag fått fel mamma då? Ja, tydligen. Tydligen, ja. Varsågod, stig in. Mamma är där inne. Ja, då. Cleo börjar bli besvärlig. Hon arbetar inte bra. Bara gråter och tjuter. Förresten har jag aldrig gillat henne. Hon är rabiat och måste köras med stramma tyglar. Men skaffa en ny partner då? Att det skulle ta alldeles för lång tid. Och så blir det dyrt, säger flickan, min fosterdotter. Jag står inte ut längre, mamma. Han är så elak så det vet du inte. Usch, att du kunde gå och gifta om dig med en sån där trollgubbe. Jag rymmer. Jo, det gör jag. Här är prima liv. Ja, det är utsålt ikväll. Nästan. Ja, ikväll slår man igenom. Morbror Elsa, adjö, mamma. Hur mådde mamma då? Tack, bra. Jag kanske får föreställa mig. Jag heter Åke Berggren. Och jag är hos Helanderska revysällskapet. Jag sjunger dessa. Nej, gör ni? Och jag heter... Ja, det vet jag redan. Ni är den där egyptiska prinsessan. Hon som försvinner. Nej, jag är ingen prinsessa. Jag heter Sonja Werner. Direktör Tanto är min styvfar. Uff, det var tråkigt. Nej, nej. Jag menar att det var tråkigt. Jo, jag menar att det var tråkigt att vi ska uppträda samma kväll med er. Varför det? Annars kanske jag hade haft lyckan att få se er. Ja, men det är ingenting att se. Och det tycker jag. Och det måste det vara. Jag ska försöka smita ifrån ikväll om jag kan. Ja, det kanske jag också kan göra. Så får jag se en del av revyn. Avgjort då. Mm. Vi ses ikväll. Känn er som hemma, skratta, var glad. Ni får bestämma hur allt ska vara. Ja, för publiken är jämt varit svag. Ni får besviken, nej, bli här idag. Vi bör ej klandra mera varann. Nej, vi ska vandra här hand i hand. Vill ni bestämma er, är ni snäll. Känn er som hemma ikväll. Men ni ser sura ut. Lika sura som publiken där ute. Har det hänt något tråkigt? Om det hänt något tråkigt, ja. Direktören har schappat och tagit kassan med sig. Vad säger du? Läs här. Nyss avrest från staden ber jag få tillönska sällskapet god fortsättning. Jag donerar uppsättningen och bussen är hyrd för en månad framåt. Hyran betald i förskott. Hjärtliga hälsningar. Det ska fan vara teaterdirektör, Helander. Skarp början på revy, va? Det här såg jag i kaffet i morse. Vad ska vi göra nu då? Ja, jag spelar absolut inte om jag inte får pengar. Man skulle inte ha följt med på det här. Ja, jag går absolut inte in på scen. Ja, inte jag heller. Låt det bli skandal. Ta ett lönt. Vad har chaufför Karlsson med det här att göra? Tänk att han har det. Har ni tänkt på att det sitter folk i salongen som har betalt sina biljetter, va? Vi kan väl inte då för att direktören har schappat. Ja. Föreställningen måste spelas till slut. Ja. Ni är väl konstnär, va? Det är ingen fackförening det här, inte. Ja. Även en konstnär behöver äta ibland. Hur blir det med pengarna då? Det ordnar jag. Jag ordnar ett värre saker än det här. Får jag föreställa för sällskapet, den nya direktören? Sällskapet. Ja, vi träffas imorgon bitti klockan 10 och talar närmare om saken. Mm. Nu tar Karlsson hand om det här. Vänta här. Ja. Knivstaborg. Slottet. Hallå. Jag är hemma. Vem talar jag med? Karlsson. Vilken Karlsson? Direktör Karlsson.
Är greven på teatern? Har du sett om greven är på parketten? Nej. Ska han vara här då? Ja, han lovar ju det. Då har han gått på cirkus naturligtvis. Då går jag dit. Ja, jag med. Jag behöver vara här för den sista akten. Tjena. Bra. Det är ingen revy det här greven, det var i te. Yes. Ja, det är bra att Karlsson inte är inblandad. Det är förbannat tråkigt. Mina damer och herrar, jag har nu den förnöjelse att för eder presentera den sköna egyptiska prinsessa Cleopatra som vill försvinna mitt för edra ögon. Sköne prinsessa Cleopatra vill nu utföra en nummer som slagit alla Europas krönte hoden och Amerikas president med förbausning. Jag låter nu den sköne Cleopatra stiga ned i denna koffer. Take it easy, darling. Don't be nervous. Och därefter, mina damer och herrar, vill den sköne prinsessa om någon ögonblick stiga upp ur denna koffer. Da det är mig möjligt att utföra denna nummer kun i intim kontakt med de magiska kräfter ber jag publikum att iakttaga absolut tystnad. Den sköne Cleopatras telepatiska klavoyance må icke förstöras. L'chaim, mazel tov, meshugge, tret fram, schöne Cleopatra. Det där kan vi lika bra. De har två flickor som ser likadana ut. De har två prinsessor. En i vardera kofferten. Ja. Hör du, nu måste jag kila. Glöm inte att du ska äta med redaktören ikväll, va? Måskeven! Måskeven! Tjener! Mina damer och herrar, jag ska nu ha den ära att för eder presentera världens starkaste man. Fenomenet Albin, som utlovar 500 kronor till den som kan besegra honom i tyngdlyftning. Vi är här på kulstänger av samma vikt och storlek. Är det någon som har lust att pröva? Det är inte hver dag som man förtjänar 500 kronor så lätt. Nå, är det ingen som vill probera? 500 kronor att förtjäna! Karlsson vill! Det vill Karlsson! Karlsson är stark! Heja Karlsson! Upp och lyft 500 kronor! Heja Karlsson! Karlsson! Heja Karlsson! Heja Karlsson! Heja Karlsson! Välkommen, herr Karlsson. Tack. Skakar han med Albin? Jag täller till tre och så kan han börja lyfta. Varsågod. En, två, tre. Den andra Karlsson, den är lättare!
världens starkaste man blev besegrat av Karlsson. Herr Karlsson är nu gått ut i kassen och kvitterar sina 500 kronor. Ni ska alla komma upp och se hur det ser ut. Här kan ni få se något som ni aldrig sett förut. Till hela landets vårrevy är jämt aktuell och ny. Och här saknas ej humören, det som susen gör. Hit ska alla komma och få se hur det ser ut. Primadonnan kommer just från skolan, absolut. Ännu ingen sett sig mätte någon gång på vår ballett. Så hit ska alla komma och få se hur det ser ut. Nu skriver redaktören lite om revyn till imorgon. Naturligtvis. Skriv att den var storslagen. Karlsson var bäst. Blir det en stor artikel? Ja, det blir det. På extra smörgåsbord. Jaha. Vill med bild till? Den har vi redan beställt. På en vinlista. Varsågod. Kommer att stå på första sidan? Det blir på första sidan. Får vi en halva chatta... Vad står det? En halva nummer 9. Jaha. Det kommer väl att stå succé i rubriken? Ja, det blir succé i rubriken. Får vi en hela, nummer 12? Ja, jag det. Det är väl säkert att det kommer att stå succé? Ja, då, det är säkert. Det kommer att stå succé. Ett pinsamt intermezzo utspelades igår afton på Västköpings teater. Om denna föreställning ska anmälas så blir det hos polisen. Bäst i hela sällskapet var Åke Berggren. Detta är icke sagt som något beröm. Finns bara en sak att göra. Vadå? Vi säljer turnén till Riksteatern. Nu kanske man skulle kunna fråga vad det hennes morbror är. Det var ju han som skulle ordna finanserna. Jag har inte sett den sen igår, ja. Det är Karlsson. Var är jag någonstans? På Stora hotellet i Västköping. Ja visst ja, vi var ute med pressen igår kväll ja. Pressen ja, titta här. Där har man lite supé med för 34 kronor och 50 öre. Jag tar inte så hårt Karlsson. Pressen, de har aldrig förstått att uppskatta den stora konsten. Mm. Vad ska vi göra nu då? Jag vet, Karlsson har en idé. Ja, nej, inte en enda. Jo, Karlsson vill låna pengar av mig, nekar inte. Nej, vi ska inte ha några lån här. När det är så att greven vill rita ihop en växel så skriver jag gärna på. Ja, det går bra, Karlsson. Men här stannar vi inte längre, va? Vi reser till Östköping. Det är en stor och flott stad med många restauranger. Men då ska vi skriva om revyn först. Ja, det blir Karlssons sak. Jag vill bara vara med på växeln. Där hör ni allihop. Jag har gjort ett fel i rop. Lite klarare om jag får det. Men jag ska göra uppmärksamma på att den här refrängen heter lite gladare om jag får be. Ha? Då ska ni vara glad också. Ja, nu ska vi repetera vitsdialogen. Jag hittar några bitar här som är roliga. Du jag kan det på en loppa och en elefant. Nej. Jo, en loppa kan bita en elefant. Men en elefant kan inte bita en loppa.
heter det? Vet du? Jonas Alströmer. Nej, Moses. Varför det? Det står i skriften att han gick ut i öknen och ropade tre gånger utan att få svar. Vem var det? Väldigt bra. Du, dessa. Vet du varför Svensson kallar sin fest med för gäddan? Nej. Hon har så skarpa ben. Ja, men det var rätt roligt, va? Ja, första gången jag hörde det så skrattade jag så jag trillade ur vaggan. Det är det som ska ha revy här. Är rummen i ordning? Jo, då. De är belägna i första våningen, alla rummen. Ni är inte bortskämda med nöjen i den här staden. Åh, så precis alldeles utan är vi inte. Ikväll till exempel har vi trolleripremiär. Har det där patrasket kommit den här stan också? Om det åtminstone vore en heder i cirkus. Men det är sjunde klassens varitéskoj. Att inte polisen stoppar sån där tingeltangel. Ja, jag har sett eländet. Tyvärr. Starke Albin. Den stark. Bluff. Alla tiders bluff. Nej. Var snäll och meddela sällskapet att det är repetition på teatern om en timme. Om greve Römmel frågar efter mig så träffas jag på teatern. Någon annan tar jag inte emot. Säg på tjän. Bor den där här också? Nu är jag trött på dina undanflykter. Du går med på middagen hos Konsul Grandund och därmed basta. Automobilen hämtar dig klockan fem. Jag vill inte. Här är inte frågan om vad du vill. Konsul Grandund är en man som vi kan ha nytta av och du ska följa med. Jag är inte engagerad för att äta med dina bekanta. Nå, inte det. Nå? Ja, jag går med. Ja. Långsammare. Har han gjort några framsteg? Ja, jag hoppas det. Jasså. Ni har inte märkt någonting själv då? Jag försökte nu. För mig är livet jämt med solskensdag. Uppfyllt av glömma skämt allt djup behag. Stopp! Har han ont i magen? Det är revy det här. Det är inte opera inte. Nu gör det bättre själv då. Ja, det är väl ingen kort. Hit med dem. Måste sett fart på spildosen där nere. Hör mig i livet jämt som en solskensdag. Uppfylld av glam och skämt och allt djupt behag. Så se dig kring på allt som är givet. Det finns en skönhet i livet. Därför bör ni allihop höra på mitt glädjerop, lite gladare om jag får be. Runt omkring dig glada skratt, klingar om du hälsar glatt, lite gladare om jag får be.
Om din dystra lott i livet blott dig skänker sorgens dör, bör du tänka på att du kan få det sämre än du har. Se i spegeln sen var dag på dig själv och sjung som jag, lite gladare, om jag får be. Bravo, bravo! Ja, det är mina Tage Karlsson. Det är humöret som gör susen. Ja. Riktigt, tjänar greven. Uppställning till finalen. När Karlsson är färdig äter vi middag ute hos mig. Ta med några av damerna. Tack ska du ha, greven. Ja, tack, men då måste vi först gå hem och klä om oss. Jag hämtar er utanför hotellet 5:00. Greven, skulle vi inte hämta dem 5:00? Då har jag väntat en halvtimme nu då. Vänta på framtimmer är det värsta jag vet. Vi tar min sportbil och åker före. Den står där borta. Okej. Okay. När damerna kommer så kör Håkansson dem ut. Vi åker nu. Ja, greven. Det var från konsul Granlund. Jag skulle hämta en dam. Ja, jag vet. Jag ska ta ring om. Tack. Gärs och fröken kommer här. Bilen är framme. Tack. Ska fröken också med på middagen? Ja, inte jag förtjust i det, men jag måste. Ja, det blir säkert hemskojigt. Jag tycker damerna snart skulle vara här. Ja, jag börjar bli hungrig. Vad blir det till middag? Vad får vi till middag, Edvard? Polé, fricassé, trois canapés, confiture de sautomayor. Ja, så köttbullar. Härligt. Det är det bästa jag vet. Åh, oh, nu kommer de. Ja, då. Välkomna, mina damer. Mycket välkomna. Välkommen. Cleo, va? Åh, välkommen! Hur har ni kommit hit? Ja, det förstår jag inte själv. Jag var bortbjuden och skulle hämtas i bil. Och så kom ni i fel bil, min nådiga. Ni kom i rätt bil, min nådiga. Ska vi inte äta snart, va? Jo, nu ska vi äta. Vara glada. Ja, det är min gamla morfar, som mycket riktigt söp ihjäl sig, sa alltid att om 100 år har vi ingen näsa. Därmed menade han att vi skulle dricka och vara glada medan vi är unga. Ja, just det. Herr greve och tal. Min morfar söp visserligen inte ihjäl sig. Men han var en klok och förståndig människa ändå. Och han brukade alltid säga, du ska inte bry dig om titlar och namn. Det kan ju hända att det finns hederliga människor även bland den högsta societeten. Det är inte möjligt, Karlsson. Jo, det är det. Och därför föreslår jag en skål för Karl Magnus Rommel och hans vinkällare. Skål. Skål, Karl Magnus. Skål, tack för det. Nu får ni klara er utan oss en liten stund. Jag ska följa Cleo till teatern, men vi kommer tillbaka sen. Tjena. Välkomna. Tack ska du ha. Tjena. Hej. Hej. Tack. Vänta på mig. Mitt nummer tar inte så lång tid. Jag håller mig i närheten. Jag ska gå och studera de där magiska krafterna under tiden. Nu är du. Vi väntade en hel timme på dig med middagen. Var har du hållit hos? Ja, det är väl min ensak. Då tror det jag. Men om du inte rättar dig efter mig så blir det mera stryk. Skynda nu! Så! Och därefter vill den sköne Kleopatra uppstiga ur den annan koffer. Take it easy, darling. Don't be nervous.
skynda ut i bilen. Ni har nu allesammans konstaterat att den annan koffer är fullständigt tom. Aufgepasst. Lachaim, Mazel Tov, Meshugge. Tritt fram, schöne Kleopatra. Ich will tot erfahren. Nu är det din tur att trolla bort mig. Ja, jag ska i alla fall försöka. Vill du börja hos oss då? Ja, tack. Ja, lite röst har jag ju alltid. Och vi ska göra ett underbart nummer, du och jag. Ja. Ska vi tala med Karlsson? Ja. Jag har numret nästan klart förresten. Ja, jag vet åtminstone hur det ska börja. Det börjar bra. Ja, det gör det. Hon är inte kommit ännu. Den här gången kommer jag inte att lägga fingrarna emellan. Stryk ska hon ha. Vi sätter oss. Kanske man ska sitta och vänta på henne halva natten nu. Hela om det behövs. Vi ska nog vänta ut henne. Tjena. Efter det här törs jag inte gå tillbaka till hotellet. Det ska du inte göra heller, du ska stanna här. Kära vänner, här så samtliga gästrummen. 14 stycken till ert förfogande. Ja, men jag har ju inga kläder med mig. Jag lånar grevens bil och så kör jag till hotellet och hämtar dem. Ja, det är rum nummer 16. Ja. Läs från början, Evald. Trolleriprofessorn gjorde jättefiasko och blev utvisslad. Storartat vidare. Hela föreställningen kan betraktas som rena rama skojet. Vart tog den egyptiska prinsessan vägen? Och det är goda händer. Ni vill nog Tanto på ett särdeles humör, va? Säkert. Han kommer att leta efter fröken Cleo med ljus och lykta. Det bästa är att vi stannar kvar här till strax före föreställningen. Ja, vi kan ju repetera vårt nummer här. Det går väl lika bra, va? Ja, utmärkt. Då kan jag hjälpa till, va? Ja, det kan vi göra. Ja, och så börjar vi första akten med att jag hälsar publiken välkommen. Det vill säga om det har kommit någon publik. Sen tar vi in balletten. Sen tar vi Hamlet och sen tar vi dressyrnumret. Dressyrnumret, vad är det för ting? Det där med loppan och elefanten. Vitsdialogen. Jaså, ja, ja. Nå, när ska mitt nummer komma då? Det ska inte komma alls. Istället för ert nummer ska vi ha den stora överraskningen. Ska det vara ni det? Det kanske inte ska det. Det är den nya primadonnan. En som inte ser ut att kunna vara mormor åt balletten. Mormor! Om alla primadonner såg lika unga och fräscha ut som jag, så kunde de vara glada. I afton klockan 8:15. Direktör Karlsson presenterar Karlsson-revyn. Observandum, inget tingeltangel. Observandum, ingen som försvinner, men däremot en jätteöverraskning för publiken. Här går man och drar upp jäntan från rakt ingenting. Och vad har man för tack? Det finns förresten ingen ansvarskänsla hos någon. Artister är ett tack. Skyll inte på oss. Det är ditt förbannade trolleriskoj som förstört allt samman. Kallar du min kunst för skoj? Vet du inte att jag står i intim kontakt med de magiska kräftarna? Nå, trolla fram bäsken då och snacka ni dit. Lachaim, Mazel Tov, Gesuchen eller vad fan det heter. Du vågar håna mig! Du är avskedad!
Du bist entlassen, mein Junge. Right, jag går. Gjorde jag rätt så gav jag det ett ordentligt kokstryk. Men det spar jag med till en annan gång. Men nästa gång vi träffas så smäller det. Kom ihåg det, trollknö. Lachheim, Maselhofke Tusen, eller vad fan det heter. Vad vill ni då? Vi har sålt bara 3 biljetter. Upp! Vi ställer in föreställningen. Jag ger 1000 i alltihop. Det är utsålt till Karlssons revy. Hallå! Är det direktör Tanto? Ja, det är en vän som talar. Vill ni veta var Cleo finns? Just nu är hon på Knivstaborg på greve Römmels slott. Det ligger en bit ifrån stan. Hon åker till teatern om en timme eller så. Till teatern? Ja, till Karlssons revy. Det är hon som är den där jätteöverraskningen. Hon har knyckt mitt nummer, den apan. Tack, sköna okänta. Sök upp mig imorgon så ska ni få en belöning. Kom, hejsan, kom. Tanto kommer. Jag vill tala med greven. Herr greven är inte hemma. Kanske jag kan stå till tjänst. Jag har kommit hit för att hämta Cleo, min fosterdatter. Mm-hmm. Det är mycket möjligt att hon är här. Men hon låter inte hämta sig. Edward, ut med dem. Ut! Jag går inte härifrån utan Cleo. Vi stannar. Nu sitter jag här till greven kommer hem och förklarar varför Cleo är här. Jaha. Edvard, underhåll gästerna. Får jag teatern? Hallå, Erik Karlsson? Tjena Karlsson! Har du Tanto här? Trollgubben du vet? Ja, han har kommit hit för att hämta Cleo. Tror han? Ta ett lugnt bara. Jag kommer som en skott. Kom, vi ska till slottet. Vi tar din bil. Min chaufför har bilen. Då tar vi bussen. Jag är snart tillbaka. Tanto är i farten. Ge mig med manteln! Snäll! Dalli! Kanske vi ska bädda åt herrarna över natten, va? Vänta bara till Karlsson kommer. Tjena! Nej, tjena! Hur har ni det då? Åh, det är bara fint. Fullspikat till sista plats. Du var dum som började hos den där trollerigubben. Är det Karlsson som är bas nu då? Bas? Han utnämnde sig själv till teaterchef på 5 minuter. Vad säger du? Ja, jag slutar hos Tanto. Så jag tänkte fråga Karlsson om han har något jobb åt mig. Så vi två har träffat varandra ett par gånger, förstår du? Ja, han är inte här nu. Han har åkt till Knistaborg. Den där Tanto är där. Det är visst något sattyg i görningen. Tanto? Vad säger du? Cleo är där ute. Hon ska uppträda här ikväll. Ska hon uppträda här ikväll? Och Tanto är där ute. Den karen är en jätteknöl. Jag får ut och klipper till honom. Så han aldrig kan trolla mera hela sitt liv, förstår du? Jag har kommit hit för att hämta min fosterdatter. Hej flickan, så åker vi till teatern. Hon lämnar inte huset i annat sällskap än mitt. För jag tror att hon tigger stryk. Jag tycker du ska slå till individen Karlsson. Jag avskyr att bruka våld. Vill ni frivilligt leverera flickan ut? Aldrig livet. Öppna dörren, Edvard Karlsson ska kasta ut patrasket. Vänta,
kanske den där jäkeln här också. På vilken sida slåss han egentligen? Då på vilken sida slåss han själv? På er! Va? Hallå, hallå! Kommer jag för sent? Här har bajkan skriven! Nej! Är kriget slut? Jag har klippt till hela bunten! Bravo! Kärlekens blomma slår ut under mitt tak! Vi ska hålla bröllop här, va? Karlsson och jag blir brudnäbbar. Är du här? Ja, jag har slutat hos skurken. Jag tänkte höra efter hos direktör Karlsson om han har något jobb åt mig. Låt den klistra fisser han fin på. Det är skönt när bröder sämjas. Nu tar vi en konjak på Karlsson. En som river, va? Den nös jag på. Det var kallt i bussen. Tänk om min förkylning kommer igen. Jo, då var det fint i premiärkväll. Premiären, det hör du på att glömma. Snå er! Därför bör ni allihop höra på mitt glädjerop. Lite gladare om jag får be. Runt omkring dig glada skratt klingar om du hälsar glatt. Lite gladare om jag får be. Om den dystra lott i livet blott dig skänker sorgens dör, får du tänka på att man kan få det sämre än du har. Se i spegeln sen var dag på dig själv och sjung som jag. Lite gladare om jag får be. Jag orkar inte läsa mer recension. Du blir bara högfärdstokig. Ja, men jag är nervös för Stockholmspremiären. Tänk om min förkylning skulle komma tillbaka och jag skulle börja på nysa på premiären. Fiasko, förstå, fiasko. Ja, det var tur du. Men vad har det blivit av mig, va? Din tur kommer också. Varsågod. Tack. Telegram. Erbjuder er alla tiders filmroll. Starfilm. Nej, efter filma. Det gör jag inte. Det är till mig. Va? Det är till mig. Grattis, då är det din tur. Starfilm är väl alla tiders bolag, va? Nu har min chans kommit till vad svensk film behöver. Den mannen, He-Man. Nu får de en Clark Gable, en ny Charles Boyer.
Jag ser redan rubrikerna i tidningarna, va? Åke Berggren, här. Sveriges nya klocka Ebel, så här lite. Ja, mina damer och herrar, den här gången kom jag för att presentera en nyhet för Stockholmspubliken. Där har jag lyckats med att engagera en verklig attraktion från landsorten. Vad sägs om det? Det är den kände visångaren Carl Carlsson, även kallad Alla Tiders Carlsson, som från och med ikväll ingår i programmet. Carlsson ingår och jag avgår. Mycket nöje! Jag har runt i Sverige flackat och sjungit min kuplett och överallt man tackat mig på ett älskvärt sätt. Nu åter på det breder som världen plär var lik, jag söker få kontakt med min publik. Och jag hälsar först parketten som jag framför rampen ser, och det blir med kupletten som är klippt och skuren för mig. Även du min Mälardrottning, om din gunst jag dig nu ber, du är i livets lottning just som klippt och skuren för mig. Mitt liv det har nog varit att åka upp och ner, men nu jag upptycks farit en trappa eller mer. I charmörens stress jag klivit, om den passar eller ej, är den frack man mig givit just som klippt och skuren för mig.